Ja. Dagens nummer 7, Katrin. Varsågod och vrider vid deras 8, Johanna Zetterberg. Vi är vridklubben, lägger på vena och håller sig direkt. Resultatet för er är 4 fel i tiden 64,4. Ja, det är ju bara elva starter där. Varför det var en strykning? Ja, det fanns ju ju in som strykning. Fernando Ducato, 2010 efter Ducato Holland och följer en ny steg in på kägaren Magnus Norling. Det här är ju bara grunden. Ja. Och fan, ni är lite till omåkning. Ja, ni är en av dygnen, ja. Här finns det ingen. Det här är bara grunden. Nu är det bara klass och naturen. Men det här är en meter. Starten nummer 8, Johanna. Varsågod och vidare. Nummer 9, Victoria Langvin.